Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det har kommit en ny rolig emote i Fortnite som heter 2020. Och det innebär att man ska åka som ett tåg. Och jag fick den briljanta idén som jag brukar göra när sådana här typer av emotes kommer ut. Det är att man åker igenom med denna emoten med tre andra randoms igenom mappen och ser om det går att vinna. Om jag hittar någon som teamar och hjälper oss och sådär. Så fort jag såg denna emote i itemshoppen så fick jag denna idén. Och trots att andra youtubers har hunnit göra detta före mig så innebär det automatiskt inte att jag härmar dem. Ha det i åtanke nu allihopa som spammar att jag härmar andra på mina videos. Men gillar ni det och jag vill supporta mig, då är det bara tumme upp videon, subscriba och använda creator code kebab i itemshoppen. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Vi ses. Hej. Alltså, ska man dra denna genom mappen? Eller? Om jag fattar detta rätt så kan folk ansluta sig till detta tåget. Har vi folk som vill åka med denna genom mappen med mig eller? Allihopa. Om man ska åka denna genom mappen, finns det något roligt skin så folk liksom tror att vi gör det för skojs skull? Clown. Men vad då clown? Vad heter clownen då? Den clownen. Är detta verkligen det roligaste? Jag skulle väl mer säga att, vad heter han? Alltså, är det bara jag eller känns typ han här som roligast? Vad har vi han? Han. Eller? Kolla, han är asrolig. Lil Whip ser alltid så glad ut. Kolla nu här när han gör den. Han kommer se asglad ut. Kolla. Han var inte lika rolig som han andra. Clownen. Clownen är ändå rätt rolig. Hur många har clownskinnet här inne och denna emoten så vill åka i ett tåg genom hela mappen? Så vi ska alltså gå igenom denna mappen med detta tåget. Och se om någon vill teama med oss. Det bästa är om vi hade haft några så här protectors. Har vi några protectors där ute i chatten? Okej, okay, vad fan ska vi landa nu? Vi ska landa, alltså vårt mål är inte att döda folk nu, okej? Okay? Vi landar här uppe. Och sen ska vi testa köra igenom retail så ser vi om vi får några som hänger med oss. Okej, okay, vi landar där, vad är det? De konstiga stenarna. Och så bara kör vi ner efter ett tag. Efter stormen har lugnat sig. Det tråkiga är ju, för jag vill inte vara först egentligen. Haka på mitt tåg nu då. Låt han vara. Haka på mitt tåg. Det går inte. Okej, är ni med då? Är alla med? Men det går ju inte. Nu. Vi kommer bli bannade för vi teamar. Nu kör vi. Fan, jag kan inte se er. Alltså, vem fan skjuter redan? Vänta. Göm mig bakom stenen. Ja, han du. Nice, han du. Vi kör om. Så, kör vi. Kan vi komma ner här? Utan att trilla. Jag är rädd att vi blir dismountade här. Ja, kom ner. Visst, börja här nere istället. Jag har 20 HP. Fan, jag hade velat se detta. Ni får ju hålla koll nu. Är alla på? Nej, inte stream snipers. Och då kan stream snipers också hänga på detta? Ja, nu åker. Så alla är på tåget nu? Ja. Fan, jag vill se detta. Vad tror ni då? Kommer någon timma med oss eller låt oss vara? Alltså, jag är ju rädd att bli bannad av detta. Ser ni någon? Man blir bara bannad i matchen. Okej, okay, men då är det lugnt. Jag menar, mitt konto är värt typ 20 000. Minst. Är ni fortfarande på, eller? Ja, det är vi. Fan vad högt ljudet var. Det här måste vara det högsta ljudemoten ever. Egentligen skulle man ju åka med han katten ju. Katten kan ju vara så här samma typ, eller? Vad heter den katten ens? Åh! Ja, någon dör den. Wow. Vad kul du är. Du är så jävla rolig alltså. Han har till och med ett OG-skin. Ett OG som inte vill ha kul. Wow. Här, vi börjar här. Kan någon annan ta täten då? Så hänger jag på er. Och så bara går vi igenom Boney. Jag kan gå längst bak. Så. Kör vi. Nice. Men Kibab, du har ju tåget. Vänta, hur ska... Okej, jag fattar. Alltså, jag åker bara efter nu automatiskt. Ja. Hallå. Vad fan är detta? Kan man sikta? Nej, det kunde man inte.
Nej. Du stannar. Nej, lugnt, det är lugnt. Lugnt. Fy fan vad konstigt alltså. Ja, det är ju roligt att sitta längst bak. Det är likadant som när man åker Baldur på Liseberg. Det är ju roligast att sitta längst bak. Vem är det som kör nu då? Ner tack. Kör, bara följ vägen här. Höger här. Och så kör vi rätt igenom. Kom igen nu då. Vad tror alla? Kommer det funka eller inte? Är Fortnite-spelare så jäkla tråkiga? Eller är det någon rolig som finns kvar i Fortnite? Ja, längst bak eller längst fram är alltid roligast i karuseller. Kom igen nu då. Var roliga. Jag ber er, Fortnite-spelare. Har du körkort, Nia, tack? Jag har sett det, så jag är inte dödat. Eller hur? Hade man sett detta hade man inte dödat. Boney burps. Ja, gör det. Känns risky, men... Alltså, det här är asket. Jag kan bara sitta och göra ingenting. Jag har väl... Nej, oh! Bara fortsätt kör! Det är någon som är bakom oss. Bara fortsätt kör! Nej, han dödar oss, han dödar oss. Tödan, dödan, dödan. Han är här inne. Jag är typ död. Tar vi han? Det kommer fler. Ja. 30 han taggad. Det är ett svett. Bra. Han död. Vill du ha en feting? Jag minns. Jag kikar nu. Jag är med död, alltså jag har ingen HP. Jag ligger med vid mig. Döda. Kan vi ta, är alla döda eller? Nej, jag är död. Kan vi ta kortet? Håll han på med. Kan någon sätta sig i tåget? Var är han? Ska vi döda han eller vad gör han? Nej, han är snäll. Ja, sätt dig här med han. Kör vi. Eller, nu är det två mot ett tåg. Skjuter. Alltså vi kanske ska döda han här eller? Ja, så han är snäll. Ja, kan vi bara åka vidare? Ja, bakom oss, bakom oss. Isak måste 10 minuter. Vem var det som var den snälla där? Ja, nu gör detta ont. 38, 38 på. Det gör vi ni. En dro. Är någon som har mats eller? Nej. 40 på. Cracked. Han superhjälten. Nej, inte cracked. Jag sa fel. Men vad är detta för några? Bakom, bakom mig. I stormen. Spring in nu så att vi inte dör stormen. Alla lever där bra. Behöver du minis? X-ray. Ja. Kan vi samlas lite i denna busken typ? Nej. Här är minis. Så. Är det någon som kan ta täten nu? Där. Sätt dig i hans tåg. Jag ska ju vara längst bak. Ja, poppa big. Akta, uppe! Ja, git. Är du döda nästan oss? Ja. Han är cracked. Han är på mig. Han healar. Dead. Nice. Okej. Kan någon reviva honom? Oh my god, det är kaos. Här ligger massa mat som de behöver. Behöver du minis? Någon? Jag har big till någon. Big har jag med. Ta big så vi har fullt. Och nu när de skjuter på er. Skjut inte på någon direkt, okej? Okay? De bygger inte direkt. Låt dem skjuta. De kommer inte kunna döda dig ändå. Dör vi så är det skitsamma. Kom igen nu då.
Är vi snabbare än solen, tror ni? Ja. Lika, tror jag. Ja, det är ju någon bakom oss. Ja, men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Bara kör. Han är dock, han var dock mot oss innan, så... Men bara fortsätt. Han är precis bakom oss. Han skjuter inte. Han skjuter inte. Han kanske vill ha kul nu. Men jag kommer ihåg det skinnet. Han är till vänster om jag nu. Ser ni han? Han kanske är med oss. Nice! Han tar ett medkit. Frågan är om man bara ska hoppa av och poppa han i huvudet. Nej, skit igen. Alltså. Vänta, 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 vänta. Okej, okej. Big, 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 big. Kan de reviva? Ja, jag reviva. Jag reviva. Vad dör de här noobsen nu? Han är precis framför oss. Dinkad. Han är typ stendöd. Bra. Kan han reviva? Bra. Kan han reviva honom? Vad är du? Så reviva han nu då. Jag kan ta han, jag kan ta han. Heala ni, heala ni. Kom in här snabbt så du inte dör av han bredvid dig. Ja, akta nu, akta. Döda han. Bra. Vi kommer en till. 100 på han. Död. Kan du reviva honom? Oh my god, kan vi få göra vårt goddamn i tåg eller? Oh. Vad dör du av? Jag reviva. Det var någon som sköt på mig. Ja, men... Hoppa inte runt och det är bara att chilla och försöka gömma er. Heala upp och så kör vi igen. Håll nu, håll nu, håll nu, håll nu. Ja, all right. Vi kör tåget igen. Kan någon sätta sig? Mm. Men vi måste in. Ja, vi kan gå in lite. Fan, det här är stressigt alltså. Har du fått dina minis ni är X-ray? Nej. Nej, ta den då och drick. Så. Vi kan sätta dig i busken. Sätt dig här och så börjar vi därifrån. Ah, ja, men det, tanken är att det ska vara folk. Men det är någon var och snälla. Man kan ha healing. Ja, ah, vänta nu. Vänta, vänta, vänta. Skjut inte än. Skjut inte än. Skjut inte. Skjut inte. Skjut inte. De låter oss vara. De låter oss vara. Nej, trodde jag. Det är någon som är någon är snäll. Alltså, hans kompis är snäll. Fan med. Kom igen nu. Kan vi sätta oss i vår tåg, eller? Jag dödade andra, alltså. Nej, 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 låt han vara. Han är väl snäll, Erik? Är inte de här schyssta, eller vadå? Det här är de sista. Nej, han. Ja, låt han sista vara nu. Låt han sista vara. Låt han sista vara. Så kör vi tåget. Sätt någon sig i tåget. Snabbt. Snabbt, snabbt. Någon snabbt. Ska vi inte finisha så att han inte kan reviva? Nej, nej, nej. Skit i det. Vi ska vinna på tåget. Det är bara att köra runt. Kör till stormen. Vänta, jag hör inte ens ljudet. Nej, det är inte jag. Så. Nu kör vi. Det är den sista. Han här. Dör han här nu så vinner vi i ett tåg. Okej? Okay? Så skjut inte honom. Vad ni än gör. Sitt kvar i tåget. Vi ska vinna i det här dumma tåget alltså. Kom igen nu då. Låt oss vinna. Vad tror alla? Kommer vi vinna detta? Det är bara att köra runt hela tiden. Nej, fan han har med tåget. Ja, kör så länge vi kan. Vi bara kör runt hela tiden, hela gamet. Alltså någon kommer att bli bannad av detta. Jag skojar inte ens. Någon kommer att fan bli bannad. Hoppas det är han. Alla vi fem kommer att bli bannade. Alla vi fem. Alltså vi ska bara köra detta. Vi ska dö av zonen om det så är. Fan vad sjukt. Varför hör inte jag tåget? Är det en bugg? Ja, jag tror det gör inte heller. Men du som kör, hör inte du tåget? Nope. Ja, men gör om det då, gör om det. Okay. Hör man det nu? Nej, jag hör det inte. Men va? Nej, ja, då får det vara en bugg. Sätt på den nu då, kom igen. Åk med oss. Kom nu då. Men kan han döda sig själv? Ja, man vill ju...
Nej, han kommer bara skjuta på oss. Eller vad gör han? Kan han inte bara hoppa upp och... Nej, han vill att vi ska döda han tydligen. Nej, skit i han. Nej, han lasar mig. Nej. In i zonen nu. Ja, för döda sig själv. Döda dig själv då. Eller åk med oss. Alltså det känns lite mesigt att vi inte har något ljud. Eller? Jag har ljud. Har ni ljud va? Har alla ni ljud? What the hell? Jag hör ingenting. Ja, men varför hör inte jag något ljud? Ja, vi får lägga till ljud sen. Post production. Snart kommer den komma. You have been removed from the game. Varför livar han inte för? Han tycker väl det är kul. Tycker inte ni det är kul? Jo, det är kul. Men jag tycker det är kul att se oss bara. Jag vill fortsätta se oss. Så fan. Kör ut, han är, vi gör så här då. Kör ut, runda stormen. Och så kör du in. Och så stannar du precis... Jag kommer dö på direkten för jag är 11 HP. Ja, vänta då, vänta då, vänta då. Nej, han sket i det, han sket i det. Nej, kom igen nu då. Dö då. Vad är detta för någon? Ja, vi får se. Sen är det ju moving. Kan vi klara det i moving? Ja, då dör jag. Jag är 11 HP. Ja, men då jag healar dig. Vänta. Men vi är nog 4 pressure. Vi borde klara det. Kan vi inte bara köra runt här i en ring? Se vad han gör. Omringa han. Så. Det är vår kung. Var hälsad, kungen. Uh-oh. Nu är det team. Oh, in! Nej. Jag dör. Oh my god. Chauffören, du höll på att döda oss. Vi är moving nu. Go. Vi får fan moving zone. Vem är det som kör? Ner, tack. Hallå. Eller vem kör? Du höll ju på att döda mig. Det här är så konstigt alltså. Right. Men kan man inte bara döda sig själv? Det är lugnt, vi har detta. Jag är ju längst bak så jag är lite orolig över min hälsa. Chauffören, nu får du vara... nu får du... Plattan i mattan. Nej, jag är utanför. Nej, jag dör. Vem är det som kör? Ner, tack. Du kör ju som du inte har körkort. Har inte ner, tack, Mick. Han drar ut sitt headset innan. Han snackar innan. Ja, men han drar ut sitt headset. Akta nu är jag utanför igen. Håll till vänster. Jag har snart inte... Nej, vad hände? Vad är ledet? Nej, på mig då. Ja, ta han igen. Ta mig då. Jag kör ett eget tåg nu. Upp här. Upp. Ja, bara blocka ut han. Bra. Nej. Överlev. Vill du så... Yes. Ja då! Alltså, vad fan var detta? Det här var det konstigaste jag varit med om. Vi vinner på ett tåg. Alltså, vem var det i slutet? I want to know. Det här var så jäkla... Det här är det konstigaste jag har gjort i Fortnite. Nej, det kan nog fan ha varit det konstigaste. Nej, jag måste kolla det, vilka det var. Är det någon random? Eagle och Ralph. Alltså, detta måste ju varit någon random, eller? Eagle, It's Makulid och Tricky Bus 2. Alltså, om det var en random kille som gjorde detta med oss... Då är det fan, vi har fått tillbaka hopp till Fortnite-communityt. Det finns fortfarande sådana som vill ha lite skoj i Fortnite. Och jag vill bara applådera. Där har vi det i alla fall. Ser ni detta på YouTube? Åka, chagga genom appen. Vinna som ett tåg. Igår vinna. Ser ni det på YouTube? Tum upp videon. Subscriba så ses vi. Peace out.